Mitt namn är Emma Sylvandersson, nationell fotbollsutbildare i Svenska fotbollsförbundet. Jag är här i Halmstad, Halland, för att kika på matchläget. Mitt område är att ha distrikten Skåne och Halland, både när det gäller pojk och flick. Matchläget är ett fantastiskt läger där man tränar ett pass och sen spelar man matcher mot andra distrikt lördag söndag. Ett ypperligt tillfälle att visa sina framfötter, men som ni också vet så finns det såklart andra miljöer där man också kan visa och blomma ut lite senare i livet. Så ta tillfället i akt och kom och kika på de duktiga fotbollsspelarna vi har här.